Håll hissen! Oj, det verkar som jag glömt att knyta skorna. Bäst att jag gör det så jag inte ramlar. Fast det är bäst att jag knyter om andra skosnören också ju. Bäst att vara säker för det osäkra, eller hur? Håll hissen! Gud, Lars. Du är verkligen så långsam. Jag är ju det. Långsam med Lars, långsam med Lars. Han är långsam med Lars. Tack så mycket. Nästa. Oj, nu är det ju min tur. Den här kön gick sannerligen snabbt. Jag har inte ens hunnit titta på alla produkter ni har. Så jag gör det nu. Okej, jag tror jag tar en sån där faktiskt. Hopp. Nej, den här verkar intressant. Den kanske jag tar. Fast oj. Nu såg jag att ni hade äpplen också. De vill jag ha. Fast de kanske är besprutade med sådana giftiga medel. Det vill jag inte ha i mig. Så... Men se där. Då har ni en hel meny som vi inte har sett än. Den måste jag också titta på såklart. Oj, vad mycket varor ni har. Så Jag kanske skulle kunna få beställa före dig. Så att vi bara snabbar på processen lite. Självfallet ska du få beställa. När jag är klar med min beställning. Jag stod ju före dig i kön, eller hur? Jo, men jag tänkte... Nu måste jag börja om. Vart var jag någonstans? Ja, just det. Jag ska beställa. Gud, alltså han är så jävla långsam alltså. Långsam med Lars, långsam med Lars. Han är långsam med Lars. Nej men alltså jo, jag är ganska säker på att Dubai har världens högsta byggnad. Ja, och jag är ganska säker på att det är Shanghai. Ja, fast jag är ganska säker på att det är Dubai som har världens högsta Ja, byggnad. fast det är där du misstar dig, Emil. Det är lätt att tro det, men det är inte så. Shanghai är högst. Nej. Dubai har byggt den högre. Jag har inte fel. Hörni grabbar. Låt mig lösa det här, okej? Vänta här så kommer jag strax. Ja, nu är det ju så att Emil hade rätt. Dubai har världens högsta byggnad. Ja, vi vet alltså. Har du hört talas om Google eller? Nej, det har jag inte, men jag kan ta reda på vad det är ifall du vill. Vänta här. Nej! Långsam med Lars, långsam med Lars. Han är långsam med Lars. Men varför är han så långsam? Vad är det som han döljer? Jo,
Han är egentligen världens snabbaste man och kan göra allt supersnabbt. Men han rör sig långsamt för att han är rädd att den ryska regeringen ska fånga honom om de inser hur snabb han är för att göra ryska och farliga experiment på hans kropp och ta fram ett serum som kan skapa ryska supersoldater. Och han har mördat en kille i Danmark en gång. Långsamme mördar-Lars. Yes, där var den sketchen slut. Prenumerera gärna om du också är supersnabb men inte vill att den ryska regeringen ska fånga in dig och göra ryska experiment på din kropp.